Det här var tyskt. Det var inte likt dig. Tja. Jag gillar ju golf. Stabilt. Men det, på tal om bilar. Alltså, jag har en idé. Så här. Alla elbilar ser för jävliga ut. De ser ut som att de kommer från framtiden. Det ser ut som en Space Wagon hela alltet. Det bara bzzz, jag ska landa på Mars. Och man ser att det liksom, den skulle inte kunna landa på Mars för att den är så jävla plastig. Men varför tar man inte en snygg standardbil? Alltså vet du har din standardbil från varje företag. Alla har det. Och så bara tar du den. Ut med motorn. In med lite batteri. Ren el i. Klart och betalt. Vinnande koncept, eller hur? Men du, ska du sätta igång motorn så kan vi köra. Ja, det gjorde jag redan när du satte dig i bilen. Hej och välkomna till Teknikveckan. Peter S heter jag. Och när man recenserar bilar brukar man ju köra ut och ha lite snygg bakgrund och så vidare. Men jag tänkte, vad passar inte bättre än en mack här strax utanför Malmö med en snabbladdare som bilen är inkopplad på just nu. För här har jag varit många gånger. Annars så tar det 4,5 timmar att ladda den fullt och det är inte så roligt om det är som i vårt fall som inte kan ladda hemma. Men nog om det, låt oss ta en titt på hur det är att köra den här bilen. Ja, det är onekligen tyst att köra runt i en elbil så här. Särskilt i villakvarteren. Givetvis när vi får upp farten så låter det ju mer från däcken sen. Min egen son var lite besviken på mig och då fick jag förklara att det är minsann en elbil. Men det låter ju oftast även i vanliga bilar mer ifrån väglaget än vad det gör ifrån motorn nu för tiden. Men det finns en viss lugn och harmoni att köra runt i en bil med endast el. Jämfört med plug-in-hybriderna så behöver du aldrig vara orolig att du hör liksom bensinmotorn komma igång. Och jämfört med vanliga bilar så det är nästan, jag vet inte, man kör mycket mer försiktigt. Och det som Tor då här i vår lilla sketch innan mycket riktigt påpekade, så ser den här bilen ut precis som vanligt. Det är som vilken Golf som helst. Det står e-Golf dock på sidan och givetvis saknar en helt avgasrör. I övrigt när det kommer till interiören så är det inte så mycket som heller påvisar att det är en elbil. Givet att vi ser hur mycket ström vi har kvar, hur långt vi kan köra, huruvida den laddar då via bromsåtergivning och sen hur mycket kraft den tar när vi gasar. Det går att ställa in om den ska köra ganska lätt bromsåtervinning. Det vill säga när vi bromsar eller saktar ner så laddar den upp batteriet lite. Eller om den verkligen så fort vi släpper gasen ska sakta ner och nästan att den bromsar då. För att den vill ha så mycket ström tillbaka till batteriet. Den här bilen ska officiellt gå 30 mil. Och inofficiellt så är väl det ungefär 20 mil. När vi kör ner den här från Stockholm så skulle vi vara väldigt glada och vi klarade 15 mil. Det var i och för sig väldigt, väldigt kallt där uppe, nästan upp mot 10 minusgrader. Och det betyder ju även att bilen måste få lite värme och även här i interiöret. Men till slut så kändes det som att den här strömmätaren, hur långt vi kunde köra jämfört med hur långt det var till nästa laddstation, det började närma sig lite för mycket. Så att då är bara av med aircondition, kör max i 100. Den vill ju gärna att man kör 95 om man har största ekoläget på. Det finns standard, det finns eko, det finns Eco Plus. Eco Plus drar ner all motorprestanda, stänger av aircondition och då så, det var också enda läget som vi faktiskt liksom, nästan när vi drog den så ökade vi räckvidden. Där var en polis. Lyckligtvis så körde jag 30 här för en skola utanför. Jag gillar ju det här när bilen vet att den är en elbil. Att till exempel som här när den går under en viss räckvidd så ploppar varenda laddstation upp på GPSen. Det är rätt nice. Andra val vi har att göra som är elrelaterat här, det är att kunna stänga av och sätta på ljudet, artificiellt ljud om vi ska smyga fram på gatan där hemma. Så kan det vara bra att alla hör att det kommer en bil. Men den går att stänga av än så länge, kanske inte i framtiden. Vi har något som heter potential, det vill säga trycker vi här och får vi reda på hur mycket ström kan vi spara genom att göra vissa saker. Och det som jag har sett då egentligen bara, det är att stänga av aircondition. Då säger de, då får du liksom 7 km extra räckvidd. Det finns en liten utbildning här hur vi ska köra och då kan vi få poäng då hur bra vi kör och man ska väl komma upp i 100 och jag brukar väl ligga på 60-70 ungefär.
Och under e-manager här kan vi ställa in laddplatser. Och den vet vidare vilken laddplats den är på genom egentligen vilken tid det är. Så till exempel måndag till fredag så vet vi kanske att vi ska köra från jobbet 17.00. Baserat på det då så kan vi sätta hur vidare bilen ska vara uppvärmd när vi kommer dit. Hur mycket ampere det finns, hur mycket ström den ska lägga in. Batteris laddgräns om vi av någon anledning inte vill ladda den full, till exempel om det är hemma eller det kostar eller någonting att ladda sådär. Så det är faktiskt en riktigt trevlig grej. Hela det här infotainmentsystemet är hyfsat snabbt skulle jag säga. Navigatorn är rätt så trevlig. Det här att man inte behöver växla tangentbord för att komma till svenska bokstäver och så. Utan det är bara A betyder allting. Det tog ett tag när jag fattade att liksom, jag behöver inte trycka in för att få fram de här svenska tecknen. Utan A är liksom Å, Ä, O, Ä, O och Ö. Den fattar det i sökning. Den är också uppkopplad, navigatorn. Så att vi fick reda på när det var en olycka så att den gav oss en omväg att köra, eller i detta fallet en genväg då istället. Interiört så är estetiken väldigt så klassiskt Volkswagen skulle jag säga. Och numera så är klassiskt Volkswagen ganska bra. En stor och härlig skärm, inga onödiga knappar. Växellådan är både lite läder och lite plast. Exteriört så skulle jag säga att plug-in-hybriderna och elbilarna, det är en fördel designmässigt för de här bilarna. De har ett ganska karaktäristiskt utseende. Man ser verkligen att det är en Volkswagen. Och de här LED-lamporna längst ner, de är sådär precis rätt. Det ser lite mer framtid ut. Men det ser inte ut sådär futuristiskt som vissa japanska bilar kan vara. Och körkomforten, jag vet inte, jag kanske har missat något. Golf kanske alltid haft den här härliga körkomforten. Men den här bilen har... Alltså den ligger platt på vägen nästan som en go-kart. Men samtidigt så när vi kör över gupp och sådär så fortplantas det i bilen på ett ganska härligt sätt. Det blir inte de här stötarna och så, utan det blir bara att den liksom nästan glider över. Det är lätt att glömma bort att det här är en elbil. För nu kommer upp på en väg som vi kör lite snabbare på. Så igen då så låter ju det mer från däcken än motorn. Så att det låter som en vanlig bil. Och det är inget som skvallrar så mycket interiörsmässigt att det är en elbil. Det är inte så mycket som gör det exteriörsmässigt. Det är inte som till exempel om man tar Teslorna då, som verkligen vill prata om det. Att det är en elbil. Det är inte som jämförelsevis Renault Zoe där man har liksom sparat in på så mycket det bara går för att få skapa en bil som går att köpa för alla. Och vad är priset för Golfen då? Ja, om vi väljer den här och sen scrollar ner till e-Golfen ser vi att priset landar på 430 000 ungefär. Det går givetvis att höja rätt så rejält. Och vi kan väl ta en titt här på vad som är det viktiga. Och Golfen här väljer vi färg. Kör lite grått här för det svenska klimatet. Fälgarna är alltid de här 16-tummarna. Går inte att välja bort. Vi kan välja olika färg på interiören här. Och det ökar ju priset rätt rejält. Det jag saknade på testbilen var döda vinkelsensor, lane assist, helljusassist. Så det lägger vi till där. Ja. Elektroniskt infällbara speglar är inte absolut viktigaste. Vill vi ha induktiv laddning av telefonen så klickar vi det där och då får vi extra USB-gränssnitt. DAB, det var länge sedan det behövdes. Backkamera däremot. Keyless. Och med de grejerna som ökar säkerheten ganska så mycket och minskar lackskadorna ännu mer med backkameran så landar priset på ungefär 460 000. Det känns som att vi har hittat en riktig så här pärla som inte pratas om så mycket. Det pratas gärna om de här lite billigare som är precis för alla. Men som är ganska, det är inget som är roligt att sätta sig och köra i. Och sen pratar vi givetvis om de här dyra som har längre räckvidd. Men de är ju långt ifrån alla. Och jag skulle vilja påstå att den här är ett bra mellanting. Och svårare än så är det inte. Och med det så tackar jag för mig. Glöm inte att prenumerera om du tyckte det här var intressant. Trycker på den lilla klockan bredvid så får du en notis när vi släpper en ny video. Tumme upp för fler bilrecensioner och kommentera gärna. Ställ frågor och ge feedback i kommentarsfältet på YouTube. Jag vill också tipsa om nästa video om den här bilen. Det är när vi kör den ifrån Stockholm eller Södertälje ner till Malmö och hur det äventyret gick. Ha det gott så hörs vi och syns vi. Hej!